Där. Synd. För jag var där. Pappa. Ja! Det fick jag med precis också. Vi har gjort 2 mål. Mamma, får jag hänga så här då? Mamma. Sluta förhandla med någon mer nu. Det räcker. Om du så på en hela Vi har en spelare måste med en man mindre också. Okej, visst. Du får sitta på insidan munnen. Kom igen, Steven! Du får inte. Det gör jag. Ligg på, Steven! Kom igen! Jag får inte. Fri! Jag flyger! Fri som fågel! Jag är rädd för dig. Det är det som kan hända om man är på utsidan. Ja, det är så kan det hända om man är på utsidan. Du vet utsidan. Och jag... Bra, Oskar! Okej, du kan börja. Nu får de inte släppa det här. Jag vet vad jag ska. Nu vet vi vad vi ska göra. Det är en handboll. Handbollen. Vilken energi ni har hörni. Kolla vad jag ska sola Anita. Det känns som det är en enda röra. Hittades ju Bocke. Börjar lukta. Där ja. Det är de offside. Väg med bollen. Så. Kom igen nu Knästa! Nej! Nu då? Det var inte offside för fan. Snälla. Hemmadomare, boo! Långt ifrån offside. Oh. Ja, nu kommer han blåsa igen. Shit. Men grabbar. Du har inte hoppat på fotbolls... Ja, semester. Ja, det nu killar. Hjälp varandra i Sigtuna. Kom igen Steven, jobba lite nu. Kom igen. Roman du, nu testar jag igen. Spela boll! Det råkar mamma. Jag bara råkar. Sikta mot granarna istället för att sikta mot läktaren. Okej. Har du sagt förlåt Max? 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 Har du sagt förlåt? Kolla.
Den sparkar upp bollen. Ja, jag fattar. Upp med bollen då! Jädra, ursäkta. Belo! Passa! Dutta lite på det. Ja, det är synd att det här är otroligt. Det där. Fan, Spelar vi boll! Åh. Man fick den rakt i facet, det gjorde ont. Jag tänkte det var handbollsmålis, då kan man inte vara bollrädd precis. Nej, Shit, nej. pommes frites, vilka Ja. skott de lägger av. Ja. Du ska försöka komma längre än min. Min är jättehård. Hon är här bakom.